Ja, hej, jag heter Jimmy Nivrén Olsson och jag är manusförfattare. Och idag så ska jag leda ett litet samtal tillsammans med dig, Harald. Där vi ska prata lite om regirollen, manusförfattande och filmskapande i stort. Och först så vill jag säga grattis till Filmfoten. Tack så mycket. Jättekul att du är här. Och det här samtalet det spelas in också. Det kommer gå att titta på Live at Hearts hemsida. Din väg in i filmen var ju som skådespelare. Och jag läste någonstans också att du började filma på en Super 8-kamera redan när du var ett litet barn. Stämmer det? Som embryo nästan, ja faktiskt. Nej, men jag var nog 10-11 år. Och det var faktiskt innan jag började som skådespelare. Jag var så fascinerad. Det var några grannars, en kompis vars föräldrar hade en dubbel 8-kamera. Det fanns ju olika format på den tiden. Och jag drömde om att göra en film. Och till saken hör att jag hade ingen tv i mitt hem. För jag kommer från akademikerfamilj i Uppsala. Och där skulle man bara läsa böcker. Och då drog jag naturligtvis till detta. Och fascinationen över Laterna Magica, alltså de rörliga bilderna. Och så jag köpte faktiskt min första Super 8-kamera när jag var 11 år och började göra filmer. Och sen sa min syster, men ska du inte söka Emil i Lönneberga? Och ska du inte sådär? Och jag fick inte Emil i Lönneberga-rollen, vilket kanske var bra på ett sätt. Men då hörde jag av mig till Vilgot Sjöman. Nu ska jag inte bli långrandig här. Men då fick jag en roll i En handfull kärlek som heter Långfilm. Sen hade jag en eller två roller varje sommar när jag var ung under mina tonår. Och då tjänade jag lite pengar och då kunde jag köpa ännu mer filmutrustning för dem. Så var det. Men hade du liksom redan då så en fascination för att skapa berättelser eller ville du mer stå liksom framför kameran? Jag var ju med i dem där också, men det var kanske mer av nöden tvungen. Men det var att skapa och iscensätta de visuella berättelserna. Det var passionen och den lever kvar fortfarande. Den har jag alltid haft. Det har liksom aldrig varit något sådär. Ibland kan det vara lite så att det är häftigt med film och det är någon sorts röda mattan och allt. Det har inte varit grejen utan det har varit, eller få pris, det är ju väldigt trevligt såklart, men det har ju varit passionen i att göra filmen och att berätta historier. Jag kommer ihåg när jag hade de här Super 8-filmerna tidigt. Nu kan man ju liksom göra fantastiska filmer helt enkelt med sin iPhone och så, men då var det lite mer komplicerat och så körde vi dem, vi gick i femte klass och så körde de i kemisalen inför en full, så sålde vi biljetter för 25 öre stycken och sånt där till de andra. Och sen så körde vi de här filmerna och så barnen, kompisarna, de skrattade så de vek sig över kemibänkarna. Och då fick man en sån där otrolig kontakt med publiken och den lever man med fortfarande. Nu är det svårare med tv, där sänds det ut, men bio är fortfarande ett fantastiskt format där man hör hur publiken andas. Svarar jag på din fråga? Ja, väldigt bra. Vilken film skulle du säga är din regidebut? När jag har läst på lite så har jag hittat en film som heter Läcka från reaktor 4 från 1978. Och då var du 18 år, stämmer det? När du gjorde den? Ja, jag skrev en manus när jag var 13 och så tog den 3 år att göra. Och sen när jag var 18, det var då den visades på tv inför folkomröstning om kärnkraft. Den var 45 minuter lång. Bra påläst, måste jag säga. Det kan man nog säga var regidebuten, men den var ju lite haltande i personinstruktioner och sånt där. Men den hade ju ett spännande tema och den blev tillräckligt bra. Jag tror aldrig visade sig så lång Super 8-film på SVT faktiskt. Vad är det som får då, du sa att du började skriva manuset när du var 13 till då den här filmen. Vad är det som får en 13-åring att intressera sig i kärnkraftsfrågan? Jag tror att det här var ju innan The China Syndrome till exempel. Så jag tror att det var en intressant fråga då. Jag tror den diskuterades nog hemma. Och så fanns ju allt det där lite spekulativa i vad händer om det blir en olycka och liv och död och sånt där. Så det fanns ju en sorts kärna i det där som både hade en thrillerfaktor men också en filosofisk. Det kanske man inte tänkte på då, men den finns ju i botten såklart. Och hur var upplevelsen då att göra den filmen, alltså den första filmen som liksom visar stort publikt? Exakt likadant som du gör film nu. Det är blod, svett och tårar. Det är jättejobbigt, utmanande, allt står på spel och allt är liv och död. Och så har det fortsatt vara. Ja. Det var ju mindre format visserligen. Sen lär man sig leva med det där efter ett tag, men varje film och varje serie man gör måste man göra som att det är den sista man gör. Jag har läst också att du har pratat om ditt nära samarbete med regissören Bo Widerberg och att du var regiassistent åt honom i många år. Vad har du tagit med dig från det? Ja, det är riktigt. Lite kort om det då. Men jag var med i Folk med guldbyxorna 74 och sen Godnattjord 75. Sen hörde Bo Widerberg av sig Mannen på taket och hade en liten roll i den.
Året efter gjorde han en film som heter Victoria av baserat på romanen av Hamsun. Och då var jag med som skådespelare, och sen när jag var klar, det var så kul att hålla på med och slå klappan och sånt där. Så frågade han, vill du stanna som regiassistent? Och jag bara, ja visst liksom. Och jag hade gått ut första ring på gymnasiet. Så jag fick vara med och flög upp till Norge och Bodö. Jag var säkert ingen bra regiassistent, men jag var ändå med och gjorde det. Och sen frågade han mig på varje långfilm om jag ville vara regiassistent. Alla filmer jag gjorde framöver efter det. Och du ställde en fråga till. Det var... Ja, vad har du tagit med dig av det? Ja. Alltså de erfarenheterna? Jag skulle säga... väldigt, dels noggrannheten i skådespeleriet i fråga om äkthet. Mm. Att gå bort från det, jag ska inte säga teatrala, lite kantigt ord, men att man är närvaron, att man söker närvaron. Och där också noggrannheten i klippningen. Att varje nyans man ska fånga, alla de här små sakerna som vi gör, så du flyttar ditt lilla finger där, alla de här små sakerna som vi kallar för shadow movement. Han var jättenoga med att plocka fram det i klippningen. Allt sånt där när Thomas, jag var med som regissent på Mannen från Mallorca till exempel 81 och var även klippassistent och jobbade med ett år. Och alla de här små grejerna när Sven Wollter eller Thomas von Brunsen gjorde någon upprepning eller hade något med tungan. Han älskade dem och tog fram de där grejerna. Därför att det fanns en äkthet till det. Det var signaler som kroppen styr som vi inte styr över själva. Och då är man närvarande i situationen. Och det är den stora skillnaden. Vilket jag sen kom in på att analysera när jag gjorde äkta människor senare. Ja, men hur hjälper du då som regissör? Hur kan du arbeta för att hjälpa en skådespelare som du jobbar med att hitta till den här äktheten då? Jag tror att det är att ge självförtroende. Ja. Att våga vara i situationen. Mm. Det är så mycket att filminspelning är, det verkar ju så enkelt. Man bara står där och så säger man några repliker. Liksom. Hur svårt är det? Men den som är mest utsatt på en inspelning, ja, B-fotografen har det svårt, man måste sitta och skärpa. Men alltså, skådespelarna har det värre. Att stå framför hela det här teamet med massor med folk och så har du det här trycket på att du måste leverera de här grejerna. Det är otroligt ansträngande. Så måste, att skapa en avspänd stämning där självförtroendet ges till skådespelarna och att de vågar slappna av och vara i situationen och sen fånga det. Det tror jag är nyckeln till. Just det. Eller en del av det. Det är så mycket annat också. Mycket psykologi är det såklart. Men... Är det här också någonting som du tänker på när du har skrivit manusen till dina filmer? Att liksom försöka hitta den här äktheten redan där i texten på något sätt? Alltså, förstår du vad jag menar? Det tror jag är viktigt att ha också. Så att situationerna inte är konstruerade. Mm. Och där, ibland kan man ju brottas med en scen, oavsett om man har skrivit den själv eller inte, som... Och funkar den inte i manus så funkar den sällan framför kameran, och då funkar den inte i klippningen heller. Så att det är väldigt noga med att man hittar en rytm och en känsla i den redan där. Men sen kan man ju göra ännu mer med den. Det handlar ju om att vara lite fri i kommenteringen i texten till exempel. Mm. Att man vågar, att man inte är för exakt i förmedlandet av den. Utan om man går in i känslan och låter den färga dialogen, då får man den också mer levande. Ja, för det är en grej som jag har varit nyfiken på. För jag vet att du har ju regisserat filmer som du har skrivit manus till. Men du har också regisserat mycket film där du inte har skrivit och du har fått manuset från en annan manusförfattare. Vad är skillnaderna där när du liksom angriper manuset från när du har skrivit det själv? Alltså jag älskade ju att iscensätta historier. Mm. Och jag liksom av nöd var jag tvungen att skriva innan manus först för att få regissera. Det var ändå sätt att komma in. Vilket jag gjorde med ett antal kortfilmer och sådär. Och även faktiskt långfilm sen. Men sen fick jag, när det liksom rullade på och gick bra, då fick jag ju så mycket bra manus. Att skriva ett manus, och det vet ju du också, att det tar en lång process. Det tar lång tid att komma på en idé, det tar lång tid att utveckla och få fram. Så det är ganska, men om du får en massa bra manus som du är fantastiska och som du vill sätta tänderna i och visualisera och gestalta, då har jag åkt med på det i väldigt hög grad. Så att det är väl det, så resan har gått, att det har varit förlustfyllt att ta tag i alla de här fina historierna som har kommit. Ja. Du regisserade ju Vinterviken som släpptes 1996, som är baserad på boken med samma namn. Och där arbetade du också med manuset tillsammans med författaren. Ja, Sara Helt och Mats Wahlöö. Ja, Sara Helt och Mats Wahlöö. Ja. Hur var det att jobba med en adaption? Alltså det svåra med en adaption är att du ska inte tro att boken är manuset. Utan det viktiga är att du ska ha samma stämning som är i romanen. Ska man uppleva. Men när man har sett filmen ska man tro att man har läst
Även om du har läst romanen innan så ska du uppleva som att du ser den filmatiserad. För du måste reducera den. Man brukar säga att noveller är bäst som långfilm och romaner är bäst som tv-serier. Mm. Och när man nu ska koka ner Vintervika som, och hela, alla de serier så var du tvungen att välja bort ett antal historier. Mm. Och det är det svåra, för då får man ju inte tappa kärnan i karaktärerna. Du måste göra det mer till poesi. Varje scen måste betyda mer, för du har mindre tid att förmedla samma känsla på. Mm. Och det är nog den stora utmaningen, att få samma stämning och råda som är i romanen på den här speltiden. Så att folk inte känner sig lurade när de ser filmen, utan upplever den att den är lika bra som romanen. Ja. Och det är jättesvårt, och det är väldigt svårt tror jag också som författare att sen skriva manus på eget material. För man har ju en egen bild av det, så man måste ibland distansera sig, lägga materialet ifrån sig, titta på det igen och så vidare. Mm. Det gäller ju även klippningen. Ja. Men om jag som författare kommer på en idé och jag känner så här, men den här idén tror jag kan bli någonting. Har du något knep för hur kan du avgöra när du får en idé om det är en story som kommer bära som en film eller en tv-serie? Elton John brukar ju säga att om jag inte liksom, den här melodin inte sitter inom 20 minuter så lägger jag åt sidan och tar något annat. Mm. Jag vill inte säga att det är samma sak med det här, men om du måste ställa de här grundläggande frågorna. Vad vill huvudpersonen? Vad hindrar den när hon nått sitt mål? Alltså om du inte kan svara på dem så kommer du nog riskera att gå vilse i det. Alla fall, och även om du gör en tv-serie med en väldig massa underordnade historier då, som det måste bli en tv-serie, vilket är ju härligheten. Det är ju romanens styrka att du kan utveckla massa andra karaktärer. Så måste det ändå ha en huvudfåra som ligger och jobbar i botten och framförallt fångar in publiken på i början. Och idag är det sånt otrolig konkurrens mellan alla serier. Ni vet ju hur mycket det finns på Netflix, HBO, alla de här kanalerna. Och det gör att konkurrensen är mördande. Så att om du inte liksom griper tag i publiken så... Och för mig när jag läser ett manus så stänger jag av telefonen och allting. Och så sätter jag mig ner och så läser jag det som ett partitur. Som en dirigent läser. Och så ser jag hela filmen framför mig. Med klipp och allting, varenda scen. Alla special effects ser jag framför mig. I princip, ni förstår vad jag menar, men jag försöker sen så det kanske blir annorlunda. Och så känner jag om jag blir gripen. Och det händer ibland att jag läser manus och så börjar jag gråta. Det faller tårar. Jag sitter inte och hulkar, men alltså, jag känner det emotionella. Eller jag känner det så spännande att jag kan inte lägga ifrån mig. Jag borde egentligen gå upp och laga mat, men det går inte. Jag måste... vad heter det? Jag är bara tvungen att läsa vidare. Då förstår jag. Det ska jag inte göra. Jag sa att jag stängde av telefonen. Men ni förstår vad jag menar. Om man sugs med i den, då vet jag att den kommer fungera som film. Och det är den starkaste grejen. Och sen ska man vara trogen och hålla fast vid den under den här resans gång. Ja. Inte glömma bort den där första känslan. Mm. Även om man bearbetar och gör det bättre. Så finns det något speciellt som du skulle säga är Harald signum i vad du letar efter i berättelserna? Förutsatt då att det finns en huvudkaraktär med en vilja, en konflikt. Är det någon ingrediens som du är svag för eller som du söker efter i manuskript när du får dem på ditt bord? Alltså jag, som ni sa här inledningsvis, jag har ju hållit på så länge nu. Och mitt sätt att hålla igång och känna energi och inte tristess eller liksom att man blir loj i det. För det är den största faran, att man blir loj i arbetet. Och det är då ska man backa. Det är att ha jobbat med olika genrer. Mm. Så att jag vill på något sätt också bli lite överraskad. Mm. Jag skulle säga att det är överraskningen och tror jag styrkan i... den emotionella kraften i manuset, det är nog det jag jagar allra mest. Ja. Det fångar mig, ska jag säga. Ja, du har ju regisserat i en mängd av olika genrer. Har du någon speciell taktik eller strategi hur du liksom tar dig an en genre när du ska göra den för första gången? Alltså, ja, det var en bra fråga. Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag försöker nog bara tänka på det jag sett och så göra det utifrån vad jag tror har störst effekt på publiken. Jag har aldrig gjort riktig komedi. Jag har gjort en dramedy. Om Stig Petrés hemlighet var ju dramedy. Den vann i stallen 2003 tror jag. Ulf Kvensler skrev. Och det var jättekul att göra dramedy. Men då, till exempel då när jag skulle göra den. Strategin var ju då att ha en löshet. Jag förstod ju att komedi bygger på att skådespelarna fungerar. Det är ju inte som action där du måste få bilderna och liksom fungera i ett montage och få alla delar och bli spännande och driva framåt med musiken. Så här bygger det på att skådespelarna har humor mellan sig. Och då
istället för att, som jag alltid gör, ha en massa bildlösningar, så här ska det vara perfekt, så hade jag inga bildlösningar. Jag hade dem i huvudet och hade tänkt ut det, men jag, inget som jag sa, utan jag var väldigt fri till skolan. Du kan vara här, så går du över dit, och så lekte vi fram scenerna istället och skapade en öppenhet i det. Det tror jag var bra strategin för att göra dramedy faktiskt. Att det fanns, ja. Jag tänker också på Äkta människor, som ju var en väldigt speciell genre och tv-serie för att komma ifrån Sverige med robotar i någon slags svensk medelklassmiljö. Mm. Vad tänkte du när du läste det manuset, och hur ska du visualisera det här? Ja, det fanns en första pilotversion då som Lars Lund som hade skrivit. Jag kan ju bara säga att jag älskar det. Jag älskar ju science fiction också. Sen jag såg de här science fiction-filmerna, den gamla svartvita tvn på 70-talet som Lise Pettersson tog in. Så det fanns ju en förbläst för det. Men det finns ju också ofta något djupt filosofiskt i science fiction som jag är väldigt intresserad av. Vad frågade jag mer som en guldfiske? Nej, men det jag tänkte bara så här, hur tänkte du att du skulle visualisera Äkta människor, robotarna, hubbotarna? När du fick läsa det, liksom, vilka idéer fick du då? Ja, just det. Nej, men det var stora utmaningar kan man säga. Och SVT trodde ju inte på det riktigt från början. Det var Stefan Bergen som drev det. Men för att övertyga dem så sa men liksom, de bara, robotar i en svensk film. Bara alla skakar på huvudet. Liksom. Men jag hade någon vision om att det här skulle gå att göra med skådespelare. Det handlar bara om att hitta de rätta rörelserna och sånt där. Ja. Och dessutom jobbade vi med mask och... Jag sminkar dem på ett speciellt sätt och sånt. De ville att vi skulle göra en pilot på 7 minuter. Det var inte ett pilotavsnitt utan 7 minuter, några scener, 2 dagars inspelning som de la ganska mycket pengar på. Både jag och Lars Lundström hade redan då gjort ganska mycket scener. Men ska vi göra en pilot? Kom igen, det är ju vi liksom, hallå. Men efterhand var det jättebra, för vi drog en massa lärdomar. Det här var inget som användes sen i den färdiga produktionen. Men vi lärde oss hur vi skulle göra. Så vi makeade dem och jag hade så här airbrush på dem. Vi satte in linser i ögonen. Vi fixade till peruker. Det var de nycklarna till det. För det intressanta med just att gestalta en robot som skådespelare är ju att du ska ju vara människa men inte riktigt. Och vad är det som gör? Och då kommer man till det här som vi pratade om tidigare, äkta och icke-äkta filmskådespeleri. Vad är skillnaden? Det som Bo Widerberg talar om. Det var alltid så här, man går in och var avspänd och gör det här. Ska kännas rätt och nu kändes det rätt och nu klipper vi de bitarna. Men då var det så här, ja, men då, vad är det som gör det? Jo, det är ofta så att det kan vara så, om jag får ta ett exempel. En skådespelare kommer in på en provfilmning. Och då är det är ett anspänt läge. Och så spänner man sig och så har man dragit, kommer man ihåg replikerna och så fokuserar man på dem och ska man göra det jättebra. Men du är så fokuserad så du känner inte kroppens signaler som sänds ut. Du är inte närvarande i situationen på riktigt. Och en hubbot ska ju naturligtvis vara så. En skådespelare som gestaltar en hubbot ska låta bli att klia när det kliar. Men den ska däremot klia när det inte kliar. Och det är liksom, den lilla skillnaden är så sublim, men en människa ser det. För innan vi hade ett språk så kunde ju barnet se om mamma var arg eller inte. Vi har ju signalerat jättemycket signal. 80% av allt som vi har mellan oss är ju inte texten. Det är ju hur vi sitter eller hur vi rör oss. Och om man då modifierar på de sakerna. Svarslatens, att man bara väntar lite tiondel längre med svaret. Vi hade, skådespelarna fick gå in och öva med en mimare. Isolation är så... Eller jag kan så min fot den här som jag just har vunnit här. Ni förstår vad jag menar, att man delar upp rörelserna i olika steg. Och då fick vi de här, och så shadow movements, det som jag pekade på din hand. Där. Och så då pratade vi om det här med skådespelarna som skulle gestalta hubbotarna. Och då fick jag nycklar till regin sen. Så jag kunde bara säga så här, lite mer svarslatens på den där repliken. Så det blev lite ett stopp. Om ni kommer ihåg filmen 2001, är det några filmnördar här, av Stanley Kubrick? Kommer du ihåg första gången som roboten HAL 9000 gick fel? Kommer du ihåg vad den sa då? Det är pris till den som kom på det. Den upprepare säger, just a moment, just a moment. Det är första gången den gör fel. Och det är då det börjar hacka i den. Mm. Samma sak med de här hubbotarna, de här små diskrepanserna i... Och det var så intressant, för då fick man andra att se vad är äkta filmskådespeleri och vad är inte det. Och skådespelaren skulle ju vara inte versionen såklart. Ja, de som gestaltade hubbotar. Mm. Så det var jätteintressant faktiskt. Jag förstod mer faktiskt av skådespeleriet efter den där resan. Mm. Jag hade ju kanske känt det i hjärtat, men nu hade jag liksom analytiska verktyg för det. Ja, du är verkligen tvungen att bryta ner och analysera alla delar i det för att kunna skapa otrovärdighet på något sätt i att vara en verklig varelse. Ja, och det finns, jag vet inte om ni har sett den Äkta människor, men den finns en karaktär i den som först i andra eller tredje avsnitt så förstår man att det är en hubbot, för hon är polis. Och det intressanta är att när man förstår, publiken förstår att hon är polis, då ska man inte säga
men det var ju dummaste, det kan det ju inte vara. Utan det ska ju vara, ja jäklar ja, jag tänkte väl att det var något. Så där var man tvungen att vara ännu mer sublim. Så det var bara ett par, tre tillfällen så gjorde hon en liten sån där svarslatens eller något sånt där. Så det fanns ett litet frö, men man kunde inte sätta fingret på det. Så att så sublimt var det i vissa lägen. Och då tillät jag mig också ibland att ta ett par olika tagningar där man låg lite olika. För sen när man klipper det så kan det vara saker som påverkar. Och då vill man kanske ha, ja men då tar vi den lite starkare versionen för det här går inte fram annars och så vidare. En annan genre som du har gjort mycket film i, det är ju krim. Jag tänker på Beck. Mm. Är det 11 stycken filmer du har gjort? Ja, det är det faktiskt. Ja. Ja. Och där är jag nyfiken på så här, när du ska ge dig an en Beck-film, hur är det att regissera en film där karaktärerna på ett sätt är ganska formstöpta? Filmerna är tänkt att vi ska kunna titta på dem fristående från de andra. Vi kan inte jobba med karaktärsbågar i en film på samma sätt. De är ju betydligt längre än vad de är kanske i en tv-serie. Jo, det, så är det. Och de bör man ju inte styra. Det finns två aspekter att tala om här. Det ena är om huvudkaraktärerna. Mm. Då är det så att i en tv-serie, då ska ju alla karaktärer gå i långa bågar. Och kanske egentligen inte förändras alls heller. Men i den här historien så är det avslutad historia. Så att Gunvald kunde gå igenom en kris. Men när nästa film börjar, då är han tillbaka på ruta ett igen. Så man börjar alltid på ruta ett, men det händer något under resan. Eller med Beck eller whatever. Men det intressanta med krim i det här fallet är ju... Naturligtvis blir ju de motorerna som driver fallet, men det som är olika varje gång är ju alla andra skådespelare runt omkring. Mm. De utgör ju de spännande momenten som gör det annorlunda. Och där har du också alltså det låter ju jättetokt med 11, men gjorde väl det under 10 år, så bara var tredje år så kom vi och gjorde några till. Så att, det var inte så att jag stod och matade dem där hela tiden. Min nyckel till det var att känna av vilken genre det är det här. Allt var ju crime i botten, men man kunde göra crime skräck, Beck levande begrav. Man kunde göra crime thriller, eller action, Stormens öga. Thriller, Sista vittnet. Och sen finns det ett par som handlar om hustrumisshandel. Det var ju crime drama. Mm. Så att man hade olika genrer som man lutade sig mot och gick in. Och då blev det liksom, alla filmer blev lite olika, som godisbitarna i en skål. Smakar lite olika, som twist-godis. Mm. Jag kan tänka mig också att skådespelarna, alltså huvudrollsinnehavaren Peter Haber och Mikael Persbrandt till exempel, de är väldigt inarbetade i de här rollerna. Då kan du som regissör kanske välja att fokusera på de här andra bitarna istället när du gör en Beck-film då. Ja, så var det. Jag la ju mycket energi på de andra som kom in. Och det är också svårt att komma in som skådespelare och ha några dagar. Mm. Och så är de så rutinerade och det är en viss anspänning. Så det gällde ju att kratta för dem och få dem, lyfta dem så att de blir riktigt bra. Men samtidigt är det så här, ja, men jag tror även att Peter och Micke uppskattade den regi som man kunde ge. För det kan ju också bli att man inte blir loj, men att man liksom inte tänker på vissa saker. Man måste... En andra tagning är en andra tagning som kan ge något extra. Så man lyfter även deras karaktärer på resans gång. Så det inte bara blir en sorts rutin. Det är viktigt tror jag. På tårna alltid. Är du klar med Beck? Man ska aldrig säga aldrig. Nu var det ett tag sedan jag filmade. Ja. Jag har gjort så mycket annat faktiskt. Men det var väl på tal här för något år sedan. Men just nu vet jag faktiskt inte. Vi får se. Mm. En av dina absolut största succéer måste vara tv-serien Vår tid är nu. Där du var med och regisserade de 3 första säsongerna. Hur var det? Alltså det var ett jättekul projekt och det är ju sällan man får kliva på ett sånt. I början, nu är det Ulf Kvensler som jag har jobbat med tidigare på Avstig Petres hemlighet. Men sen var det Johan Roselins idé som kom upp. Det var ju en ganska lång resa med hela projektet. Johan Roselin hade skickat in det till SVT. SVT-chefen Christian Wikander ville ha något om efterkrigstiden. Malin Evander sa, jag har ett manus här. Och så tog de in Ulf och så pratade med mig. Och det var ju ett stort projekt. Och vad som hände var sen också att det fanns väl 1 eller 2 manus klara tror jag när jag kikade på det först. Vad kände du då när du läste det första gången? Ja, det var bra, det var jättebra. Och man kände att det här är fanns som värme och så intressanta och spännande karaktärer som... Johan, det var ju många av dem, var ju Johan Rosenitz från början, men som Ulf hade utvecklat och Malin också. Så att det fanns en sån värme i det och det var så gripande som många sätt. Och sen den här efterkrigstiden är ju intressant, det är ju aldrig gjort förut riktigt på det sättet. Med den. Och jag blev gripen av det och blir man gripen så är man ju fast. Sen var det ju ett väldigt åtagande, det var stort, vi gjorde 2 första säsongerna back to back. Och då är budgeten väldigt stor på ett sånt projekt.
Och vi var på västkusten för att vi fick stöd från Film i Väst. Vi var i Jonsered och filmade, hade byggt upp i studio. Och hela den här restaurangen bygger i studio i 250 kvadrat på 200 kvadrat och sånt där. Så det var en stor satsning på alla sätt. Jag kommer ihåg fortfarande, och en anspänning för alla såklart, men fast det var också lustfyllt och kul. Jag kommer ihåg att jag sitter på en restaurang där inne i Göteborg och vi har filmat kanske några dagar eller en vecka eller sånt där. Jag har fått de första klippta sekvenserna. Jag är en väldigt duktig klippare, Krans, som hade klippt ihop de här. Han skickar dem till mig. Han klipper ganska färdigt så där från början, vilket är skönt. Sen så med musik och sådär, så har han gjort de första sekvenserna. Så jag tittar på dem i min mobil och känner, ja men det här. Och så gav jag det till producenten, som då också naturligtvis Susanne Billberg, som har ju väldigt engagerad och gjort jättemycket med det här projektet. Och för henne är det ju också en stor grej att se dem för. Så satt hon och tittade på det här på restaurangen och så hade hon mina boslurar på sig. Och så ser jag liksom hur tårarna börjar rinna på henne så här. Och så bara log hon. Så hon kände att det här kommer flyga. Ja, så det var en fantastiskt förlösande stund faktiskt. Att känna att vi fick det att funka. Varför tror du att det blev en sån stor publiksuccé? Alltså när man talar om det så där, ja men vad handlar det här om? Ja, det är en restaurang om familj liksom. Ja, det var ju spännande. Mm. Nej, jag tror att det är väl genomarbetat på alla fronter. Mm. Det är gripande karaktärer, välskriven dialog, snygg scenografi och kläder och även bra regisserat av alla. Jag är inte ensam regissör på det, som har jobbat med det för att få det. Alltså jag tror att det är välgjort i alla delar, vilket skapar en välgjord helhet. Mm. Och sen tror jag att det är framförallt, som oftast är, det är karaktärer man bryr sig om och vill hänga med. Mm. Det är det viktigaste för en lång serie. Vi talade om Downton Abbey innan också, att Ashley var Downton, men det var liksom, säg inte det, det kan vi inte jämföra oss med. Men sen blev det ju ändå den jämförelsen, för det blev en sorts klassrelation om hur klasserna utjämnades under den här resans gång då, under de här tre säsongerna. När jag tittar på några av dina senaste verk så hittar jag miniserien Ramona, Fröken Frimans krig och Vår tid är nu. Kostymdrama, är det någonting som du tycker lite extra mycket om? jag tror det är mer historierna. Men Ramona nämnde, det var ju Peter Englund. Och där var jag faktiskt med och skrev manus också. Men Peter Englunds historia där från den tiden var ju jättespännande om Sverige under kalla kriget. Mm. Men jag tror att det här med kostymdrama är nog egentligen är det bara svårare och jobbigare. Samtidigt är det så otroligt härligt. För när vi kom in på Vår tid nu, jag kommer ihåg hur man stod liksom, kom in och så ser man åt ett håll. Alla kostymerna, alla uppkläder, de här 40-talskläderna var så läckra med hattarna och ni vet, hela den här liksom tiden. Och så vänder man sig och tittar på teamet som står i trasiga jeans och kepsen bak och fram. Så bara, nutid, dåtid, nutid. Och det var så häftigt att få ta fram ett trollspö och säga, bilarna kommer in liksom. Det kommer bilar från hela Sverige, så här, 20 bilar, hela Kungsgatan och gamla dubbeldäckare. Dåtid, nutid. Det är ju kul liksom. Det är lite roligt. Ja. Det är lite trolleri kan man säga. Ja, men precis. Då är man ju på ett sätt det där barnet igen liksom. Den där skaparlusten som fanns när man var barn, när man får leka med den typen av leksaker. Det är väldigt kul. Ja, lite kul är det faktiskt. Ja, vad har du för drömprojekt nu som väntar? Vad skulle du vilja göra? Ja, något stort historiskt drama vore kul. Ja, det hur? En. Ja, något sånt. Det vore lite kul. Den svenska historien. Det skulle vara annorlunda. Något annorlunda vill man göra. Ja. Och om vi har någon vad heter det, regissör här eller någon som sitter och tittar som har börjat regissera. Ja. Har du något tips? Hur ska man göra för att ta sig fram som regissör? Hur ska man bli upptäckt? För att komma in i branschen? Ja. Oj, ja, mig tog det ju flera år. Jag sökte ju filmskolan, Dramatiska institutet heter det, och kom inte in. Jag tror jag var ju så här superåtta underbarn, så jag kommer väl in, men jag kom inte in. Och jag var så för stolt sen för att söka igen, så då jobbade jag med Widerberg och så gick jag min egen väg. Ja. Jag tror att kommer ni in på STDH, som det heter numera, gå regilinjen eller någon av de andra, det är alltid bra att göra. Ni får också ett nätverk och kontaktyta till en massa. Det är regel nummer ett. Men återigen, alltså det finns inga ursäkter nu. Ta fram den här och så gör ni en film. Mm. Gör en film själva. Alltså strunt i allt annat. Det är det enda viktiga. Skriv en historia, ta fram den här. Ni kan klippa den på er laptop eller er pappas laptop eller mammas laptop eller whatever. Och så gör ni film. Gör film. Det är liksom lika bra som att gå på FDH. Nästan. Men det är i alla fall en väg in. Gör det och så etablerar ni det med det. Och så hittar ni er egen röst i det där.
Och sen kanske ni kan hoppa in och göra något avsnitt på någon tv-serie. För det finns ju ett moment 22. Du får inte göra en tv-serie för 100 eller 200 miljoner om du inte har gjort den för 100 eller 200 miljoner innan. Hur ska du få första jobbet? Och det är det som är kärnan. För mitt fall så gjorde jag en egen... Jag hade jättesvårt att komma in på SVT. Jag jobbade i alla möjliga funktioner, alla teamsfunktioner, vilket också är bra, också en rekommendation. Lär er alla jobben så att ni kan dem. Ni kommer aldrig vara bäst på dem, men ni ska kunna dem så att ni vet vad det innebär för de som står vid sidan om er och hjälper er att göra det här. Se till att göra en egen film som slår. Till slut blev jag frustrerad, så då satsade jag alla mina pengar ihop med en kompis, Mats Ahlström, som också var producent och fotograf. Och så gjorde vi en kortfilm som jag hade skrivit som heter Skulden. Och i ren frustration. Vi fick tillbaka alla våra utlägg och sådär. Vi lyckades sälja den till tv. Och när den kom på tv, då fick den så bra recensioner. En ny Hitchcock eller vad det stod. Så ringer SVT Drama som har sagt nej till mig i 5 år. Och säger, vill du komma hit och regissera? Jag hade ju kunnat filma telefonkatalogen och gjort en grym version av telefonkatalogen. Men så jag var ju jätteglad. Och sen dess kunde jag jobba. Så det var min väg in. Det var den egna kortfilmen faktiskt. Ja. Tack så jättemycket för samtalet, Harald. Och vi ser alla fram emot dina nästa projekt. Kul att du kom till Live It Heart och grattis till Filmfoten. Tack Jimmy och tack allihopa. Tack snälla.